Välkommen till Berntjournalen, där du hittar det senaste och nördigaste kring Kiss och deras vänner. Och vi har en ganska händelserik vecka trots allt. Vi ska prata om prischocker inför Kiss paketering av deras rockkryssning till hösten. Vi ska prata om Gene Simmons turnéplaner. Men vi ska börja med att vi pratar om en väldigt speciell platta som heter så mycket som A Special Kiss Tour Album. Och det är en EP trots att den är i LP-format. Och helt utan någon som helst förhandsreklam så dök den här upp på både amerikanska, brittiska och svenska Record Store Day. Och det gick väldigt bra för den här plattan i Storbritannien. Den dök in på inte mindre än 3 stycken försäljningslistor. Dels Official Vinyl Singles List på plats 35. På Official Physical Singles på plats 36. Och slutligen på Official Singles Sales på plats 61. Jag tycker det är så läckert att den bara dök upp. Och att Kiss faktiskt fortfarande är stora i Storbritannien. Sen ska vi ta och prata om någonting som har förvandlats till ett drama sista veckan. Det har varit ett jävla liv angående Kiss Cruise Landlocked in Vegas 2026. Så också kommer vara den stora hyllningen till Ace Frehley. Det finns så mycket att prata om och vi ska prata om pengar och ekonomi. Dels ska vi prata om att förra årets originell över att man fick gå och köpa mat överallt, att det inte ingick i de pengar som man betalade. I år så får du en matkredit på $30 per dag. Och det är ju ett slags plåster på såren. Men hur långt kommer du på $30 på ett hotell per dag? Det får ni fundera på. Sen ska vi se vad det är mer för någonting. Jo, vi ska titta på de olika paketen. Och det är ni får gräva djupare i plånboken, ni som ska åka den här gången. För det första så har vi ett antal vad man kallar för tiers, det kallas för i USA. Vi har Ultimate, Exclusive, VIP and VIP Booth, Signature Plus och Signature Edition. Och jag tänkte att vi skulle faktiskt gå igenom de här. Och dels så får du det dyraste som är Ultimate, det är den absoluta guldskålen. Där så sitter du, eller står, på de närmaste första 5 bänkraderna vid scenen. Båda konserterna med Kiss som är osminkade kommer att äga rum inomhus så vitt vi vet. Och i det här priset, jag spar medvetet kostnaden, det kommer vi till. Du får tillgång till Kiss Soundcheck. Du får en signerad setlist direkt från spelningen. Du kommer få en commemorative event coin. Du får meet and greet. Du får ett foto tillsammans med bandet utan smink. Och vad kostar det då? Jo, $6,500. Och märk väl en sak. Det här gäller per person och det förutsätter att ni är 2 stycken som delar ett dubbelrum. Ja, vad är det? 6,700? Ja, det är väl ungefär 70 lök per person. Sen så kommer vi till nästa, nämligen Exclusive. Och det är platserna som är precis bakom de 5 första bänkraderna som jag pratade om nyss. Här får du fortfarande meet and greet, foto med bandet, upphämtad i en privatbil på flygplatsen. Däremot så blir det ingen soundcheck, det blir ingen mynt och det blir ingen signerat setlist. Okej. Sen så har vi VIP and VIP Booth. Och nu ska det vara lite mera. Det blir ingen meet and greet, inga foto med bandet. VIP-grejen ger en hyfsad plats, hyfsat långt fram, eller kanske till och med a booth, alltså ett bås på balkongen. Har vi med. Sen har vi Signature Plus och Signature.
Och där är de mest avskalade paketen. Du kommer hamna längst bak på golvet eller uppe på läktaren. Ingen transfer till flygplatsen. Men du släpps in i de allmänna grejerna och du får se spelningarna. Och då är det så att instegspaketet, det börjar på bli strax under $1,000. Jag tror det var $949. Men det förutsätter att ni är 4 stycken som klämmer in er i samma hotellrum. Så att det här är lite grann tanken. Prisläget är lite grann som när man åkte båt, fast nu åker inte båt. Så att ni får titta ganska så djupt i plånboken och se vad det egentligen kommer att kosta per person om ni åker. Biljetterna, de har dels släppts för de som är betalande Kiss Army-medlemmar i USA. Och de kommer släppas här nu, jag tror det är den 5:e för de allra flesta andra. Men kommentatorstrådarna på Kiss-forum i USA kokar över. Men ja, hur som helst. Vi som blir kvar i Sverige, vi har ju en hel del annat att gotta oss åt under sommaren och hösten. Men jag återkommer om det i ett senare avsnitt av Bandjournalen. Sen så har Gene Simmons haft premiär på en egenproducerad film som heter Deepwater. Vi har pratat om den förut och det är en slags hajen i stora havet. Flygplan som kraschar och sen så kommer hajar och äter de som är ombord på flygplanet. Gott är gott. Men till den här röda mattan så vem var det som dök upp? Ja, inte bara Gene Simmons utan även Paul Stanley och för ovanlighetens skull Paul Stanleys döttrar. Det var länge sedan vi fick se dem. Det är Sarah Brianna som är 17 och Emily Grace som är 14. Och sen så kommer även Nick Simmons och Evan Stanley ut med sin platta. Vi har pratat om den förut och den kommer heta Dancing While the World Is. Och vi har en hälsning från dem i nästa avsnitt av Bandjournalen. Sen Gene Simmons, han gör annat än att mingla. Han drar igång en turné med Gene Simmons band i Kanada med start den 30 november i Edmonton och avslutas i Sydney i Kanada i mitten på december. För oss som är riktiga nördar så måste jag bara berätta att förköpskoderna till biljetterna, de släpps förut idag. Eller de släpptes i fredags. Och lösenorden till de här är Rock City, Tongue, Forever och Gene 26. Karn vet hur man bygger sitt varumärke, den saken är säker. Så har ni vägarna förbi snöiga Moose Jaw eller Saskatoon ibland på december, ja då vet ni vart ni ska gå iväg. Och sen har vi en annan kul grej. Förra veckan så tittade vi på arkivklipp där en ung Eric Carr sjöng lite. Och i den här demogrejen som vi visade en snutt av så fanns The Knack-låten Frustrated med. Och cirkeln är nu sluten för att det legendariska bandet The Knack gör live comeback igår, i lördags. Och vem sitter bakom trummorna och sjunger? Jo, Matt Starr. Och vem är då det, undrar ni? Jo, han har varit med i Ace Frehley's soloband, så att det är verkligen så här allting kommer tillbaka. Ett underbart litet sidospår. Och sen vad har vi mer för någonting? Sen är det jäkligt mycket AI-skit där ute. Gamla nyheter som plockas upp och som sen gör till nya nyheter. Jag har medvetet låtit bli det här, men det handlar om till exempel varför originalföreningen 1996, varför den sprack, vad Peter Criss tycker om pengar, vad Gene Simmons tycker om pengar, och sen så är det gnäll om Ace och vad de tyckte om honom. Men skit i de här gamla klickbetarna, ni vet redan allting. Så att spar tid, kom till mig, få nyheterna via Let Me Knows Bandjournalen. Och innan vi stänger så måste vi prata om vad Let Me Know Podcast gjorde i fredags. För då kom ett helt färskt avsnitt utav någonting som heter The Vault.
det bästa ur Gene Simmons storhetsvansinne, del 3. Den ska vara vår sista del, men det kan komma något mer, vi får se. Det handlar i alla fall om tiden 1990 till 2012. Och vi kommer bjuda på allt ifrån samarbete med Vinnie Vincent under Revenge-eran. Vi kommer att prata om demos som I Walk Alone, hur Gene Simmons tog en gammal trumloop från Eric Carrs inspelning av I Love It Loud för att då bygga låten In Your Face. Ja, det är alltså något som inte finns någon annanstans än på, eller i, ska jag säga, The Vault. Vi kommer kika närmare på Kiss Japan-satsning. Vi har pratat om den i ett av våra andra avsnitt som handlar om att vi går igenom hela Kiss-karriär fast baklänges. Och då kom vi till 2005 där vi pratar om Kiss Japan-satsning. Så det är samma fast med en twist som är värd att lyssna in. Nu ska vi se här, och ja, vad fan, det finns så mycket, herregud. Så att ha en fantastisk helg. Vi syns snart igen och jag kan lova nästa gång så blir det ännu mer och ännu häftigare Kiss-nyheter. Så var rädda om er, så syns vi snart igen. Ha det gött!